Kära vänner, den svenska högsommaren blommar i all sin prakt. Det svenska samhället firar semester. Men vid horisonten börjar mörka moln och torna upp sig. Efter de mörka molnen, då kommer det sol igen. Då kommer ljuset från verkligheten i en bra mycket större omfattning än vad vi någonsin har skådat tidigare. Oss till livs. Ja, mina vänner, det är onsdag. Det är den 7 i 7, det var ett numerologiskt tal. Hur som helst, det är den 7 juli. Det är 2021 och nu minsann är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det finns ju en del att säga som vanligt. Och jag har dagen till ära tagit lite lättnader i kläderna. Tack för alla isklampsförslag under fötterna. Men jag vet inte, jag tror jag får frysskador på fötterna om jag håller på så. Vi får se, vi kör en torkningsfas igen idag. Sen kör vi kylklamparna nästa gång på fredag. Om det ja, inte ger sig. Ja, det är ju nästa utvecklingsfas som gäller nu. I det här folkbildningsprojektet. Det kommer att bli förändrade inriktningar på opinionsbildningen. På den typ av opinionsbildning som fixar manegen så att informationen som senare ska komma kan landa och gro i det befolkningsmässiga medvetandet. Ni ska som vanligt ha ett tack för det ni gör. Ni är fantastiska. Det är alldeles otroligt vad bra det här blir. Det är uppenbart. Vi är inte en kanal kanske för alla på det viset. Några måste ligga lite före i spåret. Det går inte att alla går på ätledd linje. Det var en gammal typ av krigföring så att säga. Den gick ur tiden för länge, länge sedan. Och några måste gå före helt enkelt. Och det är vi tillsammans som gör det här. Helt enkelt. Och ja, vi kör på det lite djupare planet. Helt enkelt. Som sagt, tack för att ni följer kanalen. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer den numera utnämnda telegramtjänsten som... Ja, jag vet, rysk spiongrej eller vad det var för någonting. Fantastiskt. Ja, nu går vi alltså in i nästa utvecklingsfas i det här och vad det egentligen innebär, det kan man ju säga så här att Facebook har djupa statliga kopplingar så det både räcker och blir över och egentligen så är det här en kopia på det gamla statens informationsstyrelse som sedermera kom att gå upp i det som kallades för språkvårdsnämnden och det här med Erik Welander och i det här den här historien med statens informationsstyrelse ingick sådana individer som Ted Palm som sedermera kom att tillhöra de militära underrättelsetjänsterna och så vidare och så vidare och så vidare. Samma gamla vanliga gäng alltså som är i farten och vi har sett nu under sista dygnen här hur man har från olika håll hört av sig och sagt att de har fått begränsningar tillfälligt att dela länkar till imorgon 15.00 och så vidare och så vidare så här. Och ja, vi har sagt det tidigare och vi säger igen, det här var planerat sedan mycket, mycket länge och det är ingen risk eller chans eller möjlighet för att man från den planerande sidan inte hade med i beräkningen att de här plattformarna var en del av ekvationen. Några av plattformarna kommer sannolikt att offras på den falska solidaritetens altare. Andra kommer inte att göra det. De är för stora och för användbara för att offras. Och då måste man så att säga spela ett spel som gör det här politiskt acceptabelt. Och ja, Facebook är ju i märket återigen här. Och det blir ju lite märkligt när man så att säga blir ertappad med brallorna runt anklarna på det här viset.
det måste man ju säga. Men det är alltså för att skapa den optik som gör att människor ska förstå att det här är ju något väldigt, väldigt märkligt. När man erkänner att det är så här, då erkänner man ju kanske också då att det kan ju möjligen vara så att det har förekommit tidigare vid något enstaka tillfälle. Det kan ju finnas så, alltså folk som har hamnat i sån dålig situation som de till och med har blivit av med sina inarbetande konton, kanske med 5000 vänner och 7000 följare och ett par tusen, ja, vänner på kö också. Sådär en 5000 till eller sådär kanske. Ja, det är ju lite som det är helt enkelt. Mm. Och ja, det är ju då som Facebook själva säger att det är en enskild tjänsteman. Det spelar ju liksom ingen roll utom i det avseendet att då går det att hålla någon ansvarig för det i enlighet med det tankesätt som till exempel appliceras på Ericsson och deras verksamhet i, ja, exempelvis Djibouti, för att ta ett dagsfärskt exempel i den saken. Det är mycket längs den här vägen som kommer och det är mycket som man ska ta till sig. Och ja, det är faktiskt lite så där får man säga på sina håll. Men å andra sidan så kan man säga så här att det är mycket nu som blir så att säga odiskutabelt och helt klart i förlängningen av så att säga resonemanget här när det inträffar saker nu. Så det är mycket, mycket tacksamt samtidigt just nu. Och det kommer att bli än mer tacksamt vad det lider. Det kommer att inte vara så tacksamt för de som har agerat och verkat för den djupa statens fromma nu. Och som någon sa då eller skrev till mig och undrade om, men varför sparkar vi inte bara ut ryska och kinesiska företag här från Sverige? Ja, vem vet? Det vore kanske den högsta drömmen för Ryssland och Kina till exempel. Då kunde man ju så att säga agera proportionellt. Man ska tänka på att Ericsson har lika mycket investerat i Kina som Kina har i Sverige. Ett företag. Ett företag. Ja, det är inte de som bedriver globalistverksamhet trots allt. Och det är som vi alla vet rätt svårt att rabbla upp ett antal familjer som bedriver den här typen av globalistverksamhet som har kontrollen på telekominfrastrukturen i 184 länder av, om det är 215 möjliga på planeten, eller kraftförsörjningen på kanske ett 150-tal länder, och kombinationen av de här två gör att man kontrollerar resten av länderna i alla fall. Ja, och det här är naturligtvis, ja, det är vad det är nu. Och svensken måste ta sig samman. Svensken måste ta sig samman. Man måste adressera kärnan till problemen. Och den monetärmekaniska delen har vi så att säga intellektuellt lämnat i det här. Och tyvärr är det väl så att när det gäller då den här alternativa medierörelsen då, och ja, då är man fortfarande inte framme vid att det finns då tre olika komponenter i det moderna kriget, och ja, informationshanteringen är vad det är i förhållande till telekomverksamhet och telekominfrastruktur och betalningssystem och så vidare och så vidare. Och där man har liksom inte kommit dit än riktigt, och än så mycket mindre har man då kommit till den ekonomiska delen och det valutafinansiella systemets roll för ekonomin, alltså pengarnas roll i ekonomin och vad pengar egentligen är för någonting och vilka konsekvenser det för med sig. Och det här och så vidare med skuldmättnad som nu faktiskt, ja, pruttkuddarna som vi kan kalla dem för då, det är mycket väsen och det är inte mycket sagt egentligen i substansvärde. Det är pruttkudderiet där, de har ju till och med börjat adressera det här genom grindvakten Cervenka då. Och ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det, varför gör
alternativrörelsen så här? Är det så, kan de inte bättre? Eller ja, vad beror det på? Det är ju som sagt många kanske lite vilsna själar också i det här, och det får man acceptera, och därför får man inte heller kritisera den delen för hårt i det här, för trots allt så måste vi få med oss så många vi kan i det här. Och även om man så att säga upplever då från tillfälle till annan en hel del svårmodigheter på ja, den sociala hemmafronten, kan man väl säga, som det är det vanligaste där man brukar åka på patrullerna som man gör, så blir man blir nedstämd av det där liksom, att helvete, det blir aldrig bättre liksom. Och ska vi inte prata om något trevligt istället här nu, och katten mår bra, och det var till och med en ekorre i trädgården häromdagen, va. Och ja, och en igelkott har det visst dykt upp också, har jag hört. Ja, men det är som det är helt enkelt. Men ja, vi får väl se det. För vad det är som man garvar lite åt. Det är inte så mycket annat att göra. Det är bara så. Ja, ni känner igen det där väl, antar jag. Och ja, det är många som tycker till i de här frågorna, och det är ibland lite väl yvigt, alltså det är väl det jag vill ha sagt, utan man ska försöka hålla sig till vad som är så att säga det moderna krigets komponenter och de här delarnas sammansättning och förhållande till varandra. Nu håller man ju då på att försöker att aktualisera det här kinetiska militära momentet som någon form av historia, och det, man får väl ändå säga så här att, och i så mått då, så måste man tänka på det här, alltså i så att säga inom kinetisk militär verksamhet, så är det ju inte jättebra att annonsera in vad man ska göra. Det ska man ju tänka på, man måste komma ihåg det. Det fanns alltså en anledning till att Donald Trump sa från början då, innan och redan i starten på sitt presidentskap, att han skulle då införa överraskningsmomentet i militära doktriner igen. Alltså det fanns en tanke bakom det. Och i sin tur då vidare bakom det här, så har det ju funnits en lång, lång planering i olika sammanhang för att nå de här opinionsbildningsmässiga speleffekterna som vi nu ser utvecklas framför näsan på oss. Och ja, det är ju som sagt, många är ju lite gruppbenägna i det här, och det är ingen bra tillgång just nu i så motto. Det är det faktiskt inte, utan man får lägga ner energin själv på sitt eget tänkande och sin egen förståelse för att komma framåt. Och det är viktigt att göra det alltså. Det är det allra viktigaste, att man tar ansvar för sin egen utveckling som människa och individ. För det är så här att man kan faktiskt bara uppleva sina egna känslor. Och om det går ut på att förändra de egna känslogrundande värderingarna, alltså att resonera rationellt och kanske inte vara riktigt lika känslostyrd. Därför trots allt det vi matas med informationsmässigt, det är ju sånt som i någon mån ska skapa rädsla hos oss människor i befolkningen. Det är det vanliga. Det är det modus operandi som makten alltid har använt sig av. Och det måste man komma ihåg. Det är ett tjat om att alltid komma ihåg saker. Och ja, det här med språkbruket är ju vad det är. Och jag tror att, som sagt, Statens informationsstyrelse hade gröna och grå lappar. Det handlade om vad man fick publicera och inte publicera helt enkelt. Men det där såg inte så bra ut egentligen, så då gjorde man någonting, distributionsförbud istället. Så man fick inte distribuera den här typen. Och det var tryckt press då till exempel, som det här handlade om. Men det drabbade även då Vilhelm Moberg då. Och det var ju restriktioner, för han fick till exempel inte hålla tal i och föreläsningar och föredrag i Folkets hus. Ja, ni känner ju igen metodiken jag sett det förut alltså. Och man ansåg ju då att det fanns en massa olika skäl till det, och vad som var för statens bästa och sådär. Och det finns ju då ett i Ture Nermans häfte då på KB, så finns det då ett fint uttalande från någon i andra kammaren som då inte vill
frånhända regeringen den rättsliga möjligheten att hålla befolkningen i ett visst medvetande tillstånd, alltså mer eller mindre indirekt, skriver man ju då. Så, och ja, det här är ju långt gånget nu, det är mycket längre gånget nu än vad det var då, och informationsrörligheten är en helt annan, så utvecklingen blir helt annorlunda. Det här kan de inte hantera. Det här har spruckit för länge, länge sedan. Men för att det inte ska bli kaos i den övergång till vad som komma skall i den övergången, alltså, så måste man ta det här i delar. Ett klassiskt uttryck som jag själv begagnade mig av för väldigt många år sedan när jag skulle få folk. Vi får nog ta det här i delar helt enkelt. Det här kommer inte fungera annars. Men det är så det är faktiskt. Det går inte att ta för stora tuggor. Då sätter man i halsen. Så enkelt är det bara. Det måste gå att smälta det här. Jag har sagt det förut och vi har all anledning att säga det igen. När man tittar sig omkring i världen då, så är det ju kanske en bra mätpunkt i det här. Det är ju det som så att säga har utgjort, ja, så att säga, den öppna förebilden för Sverige i mångt och mycket då. Det är Amerikas förenta stater. Och då har man ju ändå inte gått in på det historiska förhållandet som finns med, ja, Delaware då, eller New Sweden och så vidare, de här. Eller att det var USAs första delstat och så vidare, och det första land som USA skrev handelsavtal med var Sverige. Och det svenska inflytandet är historiskt sett följaktligen av icke ringa natur, och man har varit noga med att se till att det blir mindre öppet med tiden helt enkelt. Och det har man gjort av särskilda skäl, och de skälen var klara från början redan. Hela den här apparatens framväxt och fortlevnad har varit planerad i den meningen. Det här systemet som infördes då 1931 med Bank of International Settlements, det infördes med syfte naturligtvis att göra ett fåtal människor allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det räckte inte med bara Sverige längre. Helt enkelt. Man visste att man var i mål där och man måste expandera det här. Det här började någonstans, ja, i början på 1900-talet, och det börjar med det vi går igenom på den föreläsning som handlar om framväxten av moderna djupa staten och det militära underrättelsetjänstkollektivet och så vidare, djupa staten där. Och bra att ha det på fötterna, hur det här sitter ihop med axelmakterna, Japan och Italien då, och Tyskland, vilka som ligger bakom framväxten av nazismen och så vidare. Och återigen, de här olika färgglada kulisserna, de är vad de är. Helt enkelt. Och de som inte trodde att Investor och familjen Wallenberg utnyttjade arresteringsprocessen för att berika sig själva, ja, de får väl tro det en stund till då, men vi kan garantera att facit på den frågan kommer i form av verkligheten, och den ser inte ut som de människorna önskar sig att den ser ut. Det är naturligtvis givet att ska man begå ett svårt förräderi eller så, då får man ju liera sig då, så, för det ska bita ordentligt. Och man kan säga så här, det har nog utnyttjats en hel del med vissa religioner då i det sammanhanget. Och ja, en del har ju fått bli rika då naturligtvis, och de får ju utgöra galjonsfigur för att i verkligheten är inte alls som den ser ut. Så är det också. Det är inte någon överliggande religiös lojalitet som ligger till grund för utvecklingsförloppet, utan det som ligger till grund för utvecklingsförloppet, det är faktorerna i det moderna kriget. De kan inte styras av religion alltså. Det är bara så. Och det här måste man faktiskt börja ta till sig nu. Vi var som sagt tidiga en gång i tiden med att skapa en riksbank, den första på jorden, och det kunde man ju tycka var lite så där speciellt kanske, hur det där fenomenet spred sig under stormaktstiden. Och
även då det här fiffiga statsskicket då, alltså nationalstaten. Ja, nation är ju ett stambegrepp. Och på något vis så har man då lyckats konstituera kring det då, jag vet inte. Fast det ska ändå vara en geografisk yta då i det här på något vis. Och det där är ju naturligtvis ingenting som går vidare, eftersom det här stambegreppet är ju liksom, det känner ju ingen början och inget slut. Det finns inga gränssnitt i det där, som man kan säga att här börjar den här folkstammen och här slutar den. Det går inte. Det är alldeles för löst för det. Och inte ens med gensaxar till hjälp, vågar jag påstå, så reder man ut det. Och ja, den här Riksbanken är alltså en Stockholms byråkratisk konstruktion, och då blir det ju som sagt vad det blir, och det är ju någonting som omvärlden nu tar fasta på, därför man från utländskt håll har utövat påtryckningar på Riksbanken i de här sammanhangen, och man utövar fortfarande påtryckningar såklart, bland annat genom det här med BlackRocks närvaro och det här köpen av företagsobligationer och så vidare, och för att man inte ska kunna krascha det här våldsamt hur som helst. Så sitter de där. Och ja, i april i år tog Riksbanken kontakt med konsultfirman Brolin Westrell, som arbetar med bland annat ledarskapsfrågor och konflikthantering. Orsaken var under det senaste året inkommit 3 anonyma visselblåsarärenden som på olika sätt beskriver missförhållanden i ledningen för en av Riksbankens 7 avdelningar. Man kan väl säga så här, att Riksbanken som sådan har ju till uppgift att upprätthålla allmänhetens förtroende för det här systemet, att alltså tillse att människor inte förstår hur det här systemet fungerar egentligen, för då är det ingen som skulle gå med på att fortsätta att ha det här systemet. Det är ju jävligt enkelt alltså. Det här systemet är alltså precis som vi sa, det infördes då 31 då, och ja, det är till för att göra allt färre allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja, man visste att det skulle haverera, absolut, men man har ju naturligtvis i enlighet med syftet bakom systemet, man har ju försökt plundra åt sig så mycket det bara går under hela resans gång. Och det har man ju gjort då, så att säga, på en rättslig grund som existerar faktiskt då. För så har ju man skapat lagarna också kring det här. Så det har ju liksom aldrig varit någon diskussion om vad det ska bli, va, i det här. Och sen har man ju naturligtvis då försökt misskreditera människor som har kritiserat det här systemet och så vidare i en ganska så stor omfattning. Och det var ju inte så länge man var en riktig jävla dåre då, när man sa att pengarna skapas ur ingenting av bankerna när de gör lån. Då var man ju liksom, Torbjörn Järlerup, han gick ju i taket alltså. Ja. Undrar hur han ser på det här idag. Tjena Torbjörn. Ja. Du, men Torbjörn, du kan väl höra av dig om du vill säga något i de här frågorna, tycker jag. Ja, hur som helst, när Brolin Westrell-firman har alltså undersökt den här situationen då, och de har gjort en rapport i de här sammanhangen, och av olika anledningar har det funnits och finns fortfarande misstankar om att relationen avdelningschef, enhetschef emellan är både professionell och privat, och att detta har en påverkan i deras respektive yrkesutövande. Det faktum att relationens karaktär varit otydlig och skapade tillitsproblem inom arbetsgruppen, står det i granskningsrapporten om hur situationerna påverkar avdelningsledningsgrupp. Och det här rullar på så här då, och ja, det är lite svårt att tro att, de säger då att det här ska vara en oberoende instans då, den här Riksbanken eller centralbanken då. Och det kan man väl säga först som sist, att då kanske inte det intern korruption är det som främst borde vara, om nu uppgiften att skapa förtroende för systemet och tillsynsmyndigheten ser ut på det här viset, och kanske det luktar nästan lite ekobrottsmyndighet av det här, va? Eller rent av skattemyndigheten kanske också används i politiska sammanhang för att nå politiska syften och mål. Skulle det kunna vara så här? Det är visserligen så i USA, det är alldeles uppenbart med IRS och den här härvan med Louis Lerner. Det är alldeles uppenbart. Och visst, det är USA, men någonstans kommer idéerna ifrån hela tiden.
Någonstans har idéerna fötts och blötts och stötts och levererats ut. Någonstans, så är det. Ja, det är våran kära Riksbank som hänger lite där och vinglar. Förfalskade vaccinintyg till EU säljs via Darknet. Och det var ju totalt oväntat att det skulle komma så här. Det kunde ju ingen räkna ut alls. Ingen. Faktiskt. Och ja, förfalskningen av testerna, det kunde man hellre aldrig räkna ut skulle komma. Och på hela dagen att man blir införd i ett register i de här sammanhangen. Det kunde ingen räkna ut skulle bli fallet heller. Nej. Och att någon någonsin skulle tänka sig utnyttja det här registret i något som är en sammanhang som inte var för allmänhetens bästa kanske, utan ett register som var för eller syftade till nyttan av enskilda vinstmaximeringsintressen. Det kan inte heller hända. Nej, men så är det väl då kan vi väl säga. Och det är mycket sarkastiskt sagt helt enkelt. Och jaha, och när den här hackergruppen då, det här är också konstigt. Mycket konstigt alltså. En hackergrupp som heter Are Evil, är ond alltså. Det enda som inte var helt sådär, men då hade det blivit folkbuskis, hade det blivit svensk sån här med Eva Rydberg och Nils Popper där på den här teatern i Skåne liksom. Hade varit så nästan. Alltså, då hade de begärt 666 miljoner alltså. Och då hade ju alla de här yvetsgubbarna som bara, titta, det är djävulen sådär. Men det gick inte, för det var för många som hade fattat, nej. Men om man säger så här, för 6 månader, ett år sedan, då hade man kunnat sätta 666 där och då hade nappat bra med folk. Det hade huggit bra mycket folk på det. Så det har gått framåt otroligt mycket också, det ska man ju också säga. Det går ju liksom inte alls hem med den här typen av billigt skit som gick hem förr. Det är alldeles säkert. Men som sagt, det blev nästan 600 då, istället för de här rena, fina, snygga, raka djävuls 666. Och en annan detalj i det här när det gäller då Shell, då med det här IT-haveriet, det är någonting som heter Hollandse Koopman Bank. Och Hollandse Koopman Bank är alltså en väldigt stor ägare i det här Royal Dutch Shell. Hollandse Koopman Bank har en storägare som, jag vet inte fortfarande om den är öppen så, men bara intill för något år sedan så var det ju öppna handlingar på att den ägs då av Investor till stora delar i, ja, noga räknat 20% då, men naturligtvis. Vi har olika sorters röster här i världen. Ja, och några skrattar när de går och röstar, andra gör inte. Så är det ju. Så ja, man kan väl säga så här att om man tittar på den här hackerhistorien nu, och speciellt nu när det har gått några dygn där, så kan vi väl säga att det verkar vara väldigt mycket, vad ska jag säga, nästan utpekande på något vis bakom det här. Och vad kan det vara de säger för någonting då? De här ryska hackrarna. Ja, vad kan det vara? Det kan man fråga. Men heter man Are Evil så är de, heter man väl Are Evil. Så det är som det är. Ja, Coop i Hälleforsnäs fick stänga och traktens enda butik. Och det här är ju lite intressant då, kan man säga så här. Eftersom Sverige lever ju på glesbygden. Det produceras inte så mycket i, så att säga, städer och i allmänhet, och i Stockholm inte alls kan man säga, och det finns liksom ingen realvärdeförädling i Stockholm värd namnet på det viset, det är ju bara så. Och men om man ska väcka de här människorna på landet då kan man ju säga så här, det finns ju många småbygder som faktiskt har en konsumaffär fortfarande, och då gäller det ju någonstans att få den delen att resa sig upp nu. För utan den delen, då börjar det bli dåligt i storstäderna ganska snabbt.
Även om man så att säga, som i Norrland till exempel, har ju gått och knutit i handen i byxfickan i 350 år och sagt liksom, jävla Stockholm, man har tagit alla pengarna. Och man får säga till dem, vad fan har du gjort? De har gått och gnällt i 350 år här uppe. Det har ni vad ni har gjort. Ni har inte gjort något, det har inte hänt någonting. Jag har gnällt på att Stockholm tar alla pengarna. Ja, vad händer? Ingenting. Det knegar på för mindre och mindre, det blir bara sämre och sämre allting. Och systemet ser ut som det gör mekaniskt. Ja, varför ställer, inte bättre att ställa sig upp nu än när ni är döda liksom. Tänker ni svälta ihjäl? Vad fan är frågan om? Ja, men så. Det måste börja på landet helt enkelt här. Och landet måste säga ifrån. Stockholm har ingenting att säga egentligen. Spräng de jävla broarna, får de väl sitta där och glo då? Det är ju inte mer än så. Det finns ingenting där som betyder någonting. Alltså självförsörjningsgraden i Stockholm, och om den är låg i resten av landet, så är den i alla fall någonting helt annat i Stockholm. Helt annat. Kaffe, latte, morsor på Söder liksom. Hej, kom och hjälp mig. Det är hej, kom och jävla hjälp mig big time det. De har ingen övergripande koll alls alltså. Ungarna tror att mjölk kommer från butiken och finns i fyrkantiga lådor, och det gör fisk också. Det är ju så illa. Ja, traktens enda butik fick stängas i Hällefors, och folkbildningsprojektet går vidare. Och det kan man väl säga så här, nu börjar folk förstå då att nej, vi måste nog fan ha lite butiker, och vi måste ha lite sån här ja, säkerhet för livsmedelsförsörjningen och sådär. Vi har ju tjatat om det där rätt många gånger då, sådär, och tycker väl kanske att vi borde tjata klart snart, men nu är ju inte det fallet, och det är bara att acceptera det faktum att det är bara att stå på, va? Och det är så jävla skönt att inte vara ensam. Jag säger så här att för det var ju lättare för ja, några år sedan, och då såg man ju inget slut på det. Då var man måste ju köra liksom. Det finns inget annat, vi aldrig bara köra på liksom. Men nu när man tycker att det har tagit som fart, så tycker man fan, nu har det kommit så många, ni är så många nu. Så då tycker man fan, resten då? Det finns ju många som helst som säger ifrån nu. Men ja, det finns fortfarande rätt många som inte säger något alls kan vi säga. Men det är jävligt, så att säga, det ger jävligt mycket styrka i ryggraden helt enkelt av att se den här utvecklingen nu också, och det blir naturligtvis inte mindre tacksamt att hålla på med det här när vi kan konstatera att utvecklingen går ju som en klocka i enlighet med vad vi har postulerat den ska komma att göra, och nu är vi ju framme vid då där vi ska säga ja, våra drömmarstad eller vad vi ska kalla det för då lite grann. Det är ju det, vi står ju vid portarna där nu helt enkelt. Ja, det får vi väl se då. Och det är mycket som är helt otroligt att konstatera. Det, samtidigt som man då tycker att det borde ju för fan bara kunna ta slut. Men där får man vara lite ödmjuk också och tycka sig, men, eller tänka sig så att vi, ja, ta slut vad då liksom? Och sen då? Sen ska vi ju göra någonting av det här också. Att bara få fast, ta bort, det kommer ju inte leda någonstans. Vi har ju ett system som är i princip totalt värdelöst. Det har aldrig syftat till att göra det bättre för befolkningen. Det har syftat till att konservera det här systemet. Och det här systemet, det är vad det är. Och det är det moderna krigets system. Det är vad det är. Det handlar om informationshantering. Det handlar om att leda den egna befolkningen till ett opinionsbildningsläge där den är mottaglig för sminkade grisar i olika färger och glada kostymer och så vidare. Det är vad det handlar om det här. Ja, det handlar om en ekonomi där man så att säga, på grund av en inneboende mekanisk funktion är tvungna att göra olika politiska utspel för att motivera olika politiska insatser. Man måste skapa problem för att utifrån reaktionen komma med en efterfrågad lösning som folk vill ha i det här. Det ligger inom ramen för den delen, och det är ju där som ekonomi och informationshantering går hand i hand, eller
interagerar eller är integrerade då. Och för säkerhets skull då så behöver man lite teater ovanpå det här när det gäller den kinetiska militära delen, och då blir det lite gafflande om ryska anfall och det här gamla vanliga. I vårt svenska fall så handlar det ju inte så mycket om annat. Det kan ju bara vara Ryssland. Det finns ju liksom ingen... Ja, vad skulle det annars vara liksom? Det finns bara Ryssland som det kan vara, helt enkelt. Ja, en och annan kinesisk spion kanske, men så att säga någon, ja, så att säga direkt militär intervention i form av kinesiska invasionsföretag och sådär, inte ens den svenska befolkningen skulle tro på det, helt enkelt. Så det går inte, kort sagt. Ja, Riksbanken, rikssystemet fungerar normalt igen, och de gick ju inte ut med att det var så att säga nere i någon större omfattning, men man kan väl säga så här då att det måste komma till ett nytt system, och det kan väl vara så att systemövergången i det här är vad den är, och den måste så att säga genomföras någonstans. Det här kommer i tiden, igår då. Och även igår så hände annat. Det var amerikanska militärer i faggorna, helt enkelt. Och jag tror inte ens han hann lyfta från Göteborg eller flyga över Göteborg förrän jag hade 3 meddelanden om att det var en omärkt svart Black Hawk som passerade här nyss och på väg österut, och han skulle till Gotland då. Och ja, Gotland har sin roll i det här sammanhanget, det militärstrategiska, så att säga, digniteten eller adekvansen, den är ju vad den är, helt enkelt. Och det kan man ju säga så här när man hör det här klippet som vi har med mig och Marcus på Almedalen, när vi pratar med Peter Hultqvist, så försöker vi kanske förklara då, eller jag i alla fall då, när, att så att säga räckvidderna kanske är lite olika, ja, gentemot på Gustav Vasas dagar kanske, eller inte riktigt så, men nästan. Ja, och kanske själva, alltså, så att säga, att stoppa då en rysk flottenhet från att komma ut i Nordatlanten då. Förmodligen är mer effektivt att göra vid passagen genom Stora Bält och Öresund, möjligen, men det är grundare i Öresund och så det är inte ens det är aktuellt, men genom Stora Bält då, så ja, och kanske inte, det är inte riktigt lika effektivt att göra från Gotland kanske, sådär. Och räckvidderna på dagens missilsystem, det räcker ju ganska långt då, ja, om man ska säga. Och när man idag då håller på och chattar om det här med Patriot, ja, Patriotmissilerna och sådär, och räckvidderna och, alltså, prestandan överlag, så kan man väl säga att, ja, det där handlar ju om något helt annat. Det handlar ju inte om det här. Det är ju som, det skiljer väl 3 generationer eller 4 generationer emellan de här. Alltså, det är ju som att ha den här gamla ABC 80 jämfört med en närmast en stordator idag eller igår. Så det är ju inte, det är helt olika prestanda på de här grejerna, de här systemen. Så det kanske vi inte ska, det finns något annat, men vi kommer tillbaka till det. Hur som helst, Riks har haft då problem då med sitt system, och det kan man väl kanske tänka sig att det är ju bra kanske att ha kontroll på det här rikset då, om man då ska så att säga införa ett nytt system. Och det är väl inte nödvändigtvis så att det är den svenska Riksbanken som kommer att sitta i kontroll på allt det här framgent. Och för svenskt vidkommande så blir det ju faktiskt så att det blir allt svårare att, ja, tro på att det ska vara ett oinskränkt svenskt bestämmande över allting som det har varit. Det är faktiskt inte så särskilt rimligt att tro det. För det här är ju någonting som har spritt sig ut över hela planeten via de här globala företagen. Och det är ju som sagt, när någon angriper dem så svarar ju de bara med att det är bara business liksom. Det är inget annat. Det är rättsliga prövningar som gäller om ni vill ha någon ordning på det här. I rättssystem som har författats av, med vilket syfte då, och så vidare. Hur ska man komma åt det här då? Ja,
Hur ska man komma åt det där? Det finns ju inte så många sätt helt enkelt. Ja, men just nu har vi mycket militär här i Sverige och vi har även en situation där amerikanska utlandsstyrkor drar sig tillbaka, så det är uppenbart att det blir en, så att säga, ett litet överskott så där kanske, eller så. Och som sagt, Gotland kan ju faktiskt ha ett jättestort värde eller så, och man kan till och med, som någon tydligen sa igår då, att det är världens viktigaste ö. Ja, det skulle man ju kunna tänka sig, om man, beroende på perspektiv naturligtvis, men det ska väl inte uteslutas att det kan vara så i alla fall. Mm. Det kan man nog tänka på. Och ja, RIX, det är alltså ett centralt betalningssystem för stora betalningar som banker och andra stora finansiella institut gör emellan varandra då. Enligt Riksbankens hemsida omsätts dagligen 670 miljarder kronor i RIX, och medelvärdet på en betalningssystem uppgår till omkring 35 miljoner kronor. Senast det var störningar i RIX var i oktober 2018. Det var alltså efter att Donald Trump skrev exekutivordern om valfusk. Det kan man ju tänka på. Och det var innan, ja, ett år innan man tog kontroll över Ericsson från, eller så, Department of Justice, det amerikanska justitiedepartementet tog kontroll över Ericsson. Mm. Det kan man komma ihåg nu. Det kan vara bra. Sådär, och jag vet inte egentligen om RIX, det är ju ett system som ligger, det har ju inte liksom med vanliga pengarna att göra så, det handlar ju om kapitalkvoter och sådana kvoter bankerna emellan hela tiden, eller i banken då ska vi säga. Så det är ju lite en teaterföreställning för att få förtroende för det här tramset då, för i grund och botten då, det som det handlar om, det är obligationer och det är statsobligationer, och det är ju det mest då seniora kapitalet i systemet, men det är ju lika förbannat bara sketna skuldsedlar med ett nominellt belopp, en ränta och en löptid, det är vad det är, va? Precis som vilken jävla revers som helst. Sen att det döps till något finare, det gör ju liksom inte den inneboende funktionen och mekaniken till någonting annorlunda. Det är fortfarande bara vad det är. Men det vill ju inte gärna så många kännas vid. Jaha, och det kalla kriget kanske är slut, men världen står nu inför någonting värre. Det är när kapitalismen och kommunismen så slår ihop sig i form av de här stora globala globalistföretagen. Nej, det är då en analytiker på RT som har kommit på det här då, och det är väl inte så att han har kommit på det nu, kanske han har nog fattat det för länge sedan, men det har inte varit någon större idé att börja torgföra den typen av information. Men jag vet någon YouTube-kanal och någon Facebook-sida och någon bloggsida som har tjatat om det här i några år, för länge sedan till och med. Ja. Däremot är det som vanligt så att det är inte så många som pratar om vad som egentligen är kärnan och varför. Och det är mycket möjligt att man då har tänkt sig då att man ska, så att säga, glida igenom det där, eller glida över det där, så tar man bara bort dem i tysthet. Varför de går i stilla mot att de inte tjafsar så mycket, det kan ju vara så. Men vi här i Sverige har nog fan en skyldighet att se till att tala om hur det är på riktigt. Vi är inte så intresserade av något jävla eftermäle där vi mörkar den delen. Varför då? Det finns ju inte en chans. Det är ju liksom, vi har ju fått det så bra. Jo, kan vi säga. Det finns ju någon som har haft det sämre, absolut. Det är ju det man utgår ifrån. Men det finns det ju. Men vi kunde haft det jävligt mycket bättre istället. Det är oss de har snott våra liv för, vår tid, våra föregående människors tid och så vidare. Det var inte bästa möjliga. Nej. Den här jävla sneseglarverksamheten kring andra världskriget till exempel, eller kalla kriget. Det var ingenting som syftade till allas bästa. Glöm det. Inte alls.
Det finns inte på en karta. Och ska vi någon gång få rätsida på det här, då vill det nog fan till att vi som befolkning har en självuppfattning värd sitt namn och sitt salt. Annars är vi lika snett på det igen. Om vi inte accepterar idioten i oss själva, att vi inte gjorde tillräckligt för att den här situationens uppstånd eller uppkomst skulle undvikas. Nej, vi gjorde ju inte det. Vi hamnar ju här. Vi har ingenting att stoltsera över i den meningen. Nej. Och ja, jag vet inte. Det är alla sådana här accounting som har använt de här rösträkningsmaskinerna måste så att säga göra en valrevision, säger då en senator i Arizona. Och det är väl inte egentligen, det är lika för alla, så det kan ju inte vara något fel med det. Visar det sig att det är schysst, så är det ju schysst, så mycket bättre. Då ska man ha förtroende för systemet. Man finns inget annat att välja på. Och visar sig någonting annat, ja då är det ju så, och då står man inför ett väldigt stort problem som man måste åtgärda innan man kan fortsätta med den här typen av processer. Det är också helt givet. Här i Sverige bör man vid det här checka idéerna om val och sånt här. Jag menar, allvarligt, det känns ju inte precis som att de här valmaskinerna som visar sig ha blivit, det har varit sådana här inbrytningar i dem då från olika håll. Behöver inte de någon telekominfrastruktur alls då, eller? De behöver inga transmissioner och såna här grejer. Det går bra ändå. Och det där nationella säkerhetsintresset som USA pratar om. Och det här om man skulle överlåta 5G till Huawei, då öppnar man inte bakdörrar, då har man öppnat hela ytterdörren. Som Mike Pompeo sa. Och de som har kontroll på det, som säger att de inte såg någon annan framför sig, måste vara att de står i brygga och sitter i Alibabas styrelse och sådär, men det spelar ingen roll alltså i någon som helst sammanhang. Nej. Och att det kommer upp mer och mer efterhand som tiden går och pekar in, konvergerar in mot att det är just på det sättet vi beskriver, det spelar heller ingen roll. För så kan det inte vara. För då hade någon sagt något. Då hade Jimmy sagt något till och med. Det hade han, ja. Ja, det får vi se. Ja, nej, men det blir bra det där. Och Joe Biden är, som vi alla vet, och det här underlivsporslin, han är den mest populära presidenten i amerikansk historia. Och ja, han fick ju över 80 miljoner röster. Det är en fantastisk summa. Alltså, det är en otroligt mycket folk. Och ja, vad ska jag säga? Det är svettigt. Joe Biden fick 10 000 visningar på sitt YouTube-klipp på sitt fjärde juletal. Nu ska vi säga så här också i ärlighetens namn. Det kanske ser ut så att han faktiskt fick det, ja. Men det faktiskt tror vi inte på riktigt heller. Det är lite för dåligt. Det är nog snarare en signal på att det där med YouTuben, va? Och ja. Men det måste köras för optikens skull. Och då får det bli så här. Det måste vara väldigt, väldigt tydliga siffror där, annars så blir det, ja, sådär. Ja, som sagt. Det är vad det är, helt enkelt. Jaha. Du, kära herr Biden, det är väl dags att tänka sig att göra något radikalt. Inom kort. Det vågar vi påstå är i pipen. Andra radikala grejer, det är när familjen Persson har köpt aktier i H&M för omkring 1 miljard kronor. Då kan man säga så här att då har man ungefär en känsla för att det här underlivsporslin snart kommer göra något riktigt, riktigt dumt som gör att allting blir som det inte har varit, helt enkelt. Och allemant i pumparna med stacklet påtaget följaktligen då. Man köper upp egna aktier för att se till att kursfallen inte blir för jävla stora när det här väl börjar skena. Och ja, sådär. Det kan man ju säga är ett tecken, ja, på något som... Det är väldigt många sådana här grejer som händer samtidigt. Och utgå ifrån att ni hackade, säger en säkerhetschef. Och
ja, jag vet inte, den här, ja, Are Evil då, det liksom blir lite barnsligt alltihopa när det håller på så här samtidigt, men då måste vi samtidigt då, ja, spela med det här. Och så tänker man då, nu vet ju alla då att det här med bitcoin, det är ju liksom rätt värdelöst, det här med det, anonymitet i, och så, det var väl så där kanske de tar ju det på sekunden liksom, det tar inte längre tid alltså, sådär. Så att ja, och ja, vad är näringslivets mest sårbart då? Och häpnadsväckande då säger den här experten då så här, och det man är mest orolig för brukar vara att någon kommer åt elkraftnätet, det är den mest kritiska infrastrukturen vi har, så där, ja, så där, ja. Ja, men det finns olika typer av angripare, det här, det vi ser här är kriminella, de siktar in sig på alla som kan tänkas vara redo att betala lösensumma. Jaha, ja. Mm. Sedan finns det statsunderstödda angripare, leverantörer av kritisk infrastruktur. Ericsson till exempel, där kom det också. Behöver vara väldigt försiktiga även när det gäller den typen av angripare, säger Pontus Jonsson här då, som är någon expert då. Och ja, det här med betalningarna då, hur de betalar en lösensumma, den är naturligtvis, de banköverföringarna är naturligtvis fullkomligt omöjliga att spåra. Utan det är liksom, det är bara att gå till en bank i Borås då, eller bankomat i Borås, och så plocka ut smeten där 598 miljoner spänn eller vad fan det var. Mm, det var ju inte 666. Nej, för det hade folk förstått att det här är något annat. Ja. Men här fick man till exempel med då både då ABB, och man fick med Ericsson också i de här sammanhangen. Fan vad det är konstigt. Och tänk om det skulle visa sig då att det här hackerspektaklet då kanske kommer då i någon mån initierat från FRA och FRAs kopplingar till Ericsson. Och alla de här grejerna som har varit med Ericsson och hackningar och såna här grejer. Och vad har det egentligen varit för någonting då? Vad finns det redovisat? Finns det redovisat överhuvudtaget? De har väl aldrig ägnat sig åt sånt här för att stjäla i materialrättsliga tillgångar. Kan det vara sånt också? Vill omvärlden ha det så? Men kineserna vill inte ha det så i alla fall, verkar det som just nu. De tycks vara avigt inställda. Nu har de börjat snacka om huvuden igen här. Fast nu var det en Lego-historia där. Och, ja, nu skulle det bli avhuggna huvuden för de som höll på med och stal i materialrättsliga tillgångar. Mm. Kanske det är så det har gått till. Det är metoden man har använt för att bli det mest framgångsrika telekombolaget på jorden. Eller som Börje sa, han ser då ingen framför sig. Nej. Kan det vara sånt också inblandat i det här? Ja, det kan man fråga sig. Jaha, Stjärnan är ju en gammal kändis i de här sammanhangen, en gång då politisk sekreterare för Göran Persson, och dessutom då, ja, var man partisekreterare för sossarna också. Han säger i det här läget att det är ett oerhört svårt läge i Sverige, det är en balansgång för mitt parti. Det här kan innebära att man helt enkelt regerar sönder sig, att man är ansträngande att ta ansvar, att hitta en lösning, utplåna sin egen identitet. Och det han egentligen säger då, att man är ansträngningarna att behålla makten, ja, utplånar sin egen identitet. Man kan ju säga så här också faktiskt till kära Stjärnan då, att konstigt nog så är jag inte heller sams med honom heller. Och jag vet, speciellt ett möte i Norrköping, vi har inte alls kontanta helt enkelt efter det. Men i alla fall, Stjärnan, han, i någon mån ska man ju säga så här, det är ju sant va? Och inte sant. Den uppfattade identiteten och den verkliga identiteten, det är väl klart att det är väl förtjänstfullt att folk verkligen får se liksom att det här gäller ju bara att få hålla i sleven till grytan. Helt enkelt. Och se till att det brinner under grytan. Det är ju det som man kan då få sleva åt sig själv. Det är ju vad det här handlar om. För Stjärnans vidkommande. Och i Norrköping har de ju ett fint gäng då med den här Reidar då. Eller har haft ett fint gäng i vart fall med Karin Jonsson och Reidar. Och för övrigt den här unge Ek då. Som också är sådär lagom med i matchen. I alla fall.
de håller ju, gör vad de kan för att bevara det här systemet, det är, så är det ju. Och sen ska de ha sina egna roller i de här systemet, och de behöver ju inte, som sagt, Ek är ju centerpartist och det är Karin Jonsson också, och han rejdar där, han är folkpartist och liberal, va? Och stjärnan i sosse. Där är det ju inte ens liksom, vadå, politisk identitet, det kan ni ju glömma, det har det inte handlat om på 100 år där, alltså. Jag menar, de var väl rörande eniga om när den här världens största svartbygge genom tiden, höll på att säga, den här Kolmårdens berg- och dalbana med sitt bygglov där. Ja. Hur vart det där egentligen? Hur kunde det bli så? Och de här miljöundersökningarna, om tigrarna tyckte om att ha den ovanför huvudet eller inte, de där lejonen eller vad fan det är. Ja. Hur är det här egentligen? Ja, det kommer ju att visa sig naturligtvis. Det är Norrköping är vad det är i de sammanhangen faktiskt. Jaha, och i Asien då så blir det ju varmare också där i de här tiderna naturligtvis. Och ja, vad ska vi säga? Techjättarna hotar med att lämna Hongkong. Ja, det kan man ju hota med, och en allians med techbolag kallad Asia Internet Coalition, där ibland annat Facebook, Google, Amazon, Apple, Yahoo och Twitter finns med. Har nu gått ut med en varning om att de eventuellt kan tvingas lämna Hongkong om politikerna går vidare med den nya dataskyddslag som har föreslagits. Techbolagen oroas över att det utan möjlighet till granskning kan tvingas plocka bort innehåll på begäran av regeringen. Och att enskilda anställda dessutom skulle riskera att kunna åtalas om man inte följer uppmaningarna. Det är samma tema igen här alltså. Det är otroligt märkligt. Mm. Och det här är som sagt, man har smugit in den här statliga kontrollen i de här bolagen, och möjligen skulle man ju kunna tänka sig, så kan man kanske räkna ut från början det här. Det kan vara så att underrättelsetjänsterna har med att starta de här bolagen kanske. Skulle det kunna vara så? Ungefär som det skulle kunna vara så att underrättelsetjänsterna var kanske med och startade Bitcoin och skapade Bitcoin. Nej, det var nog som det här med Steve Jobs liksom. Man satt i garaget och meckade lite, och ja, Bill Gates också liksom, och Zucker också, och Bezos också och så vidare. Eller? Varför är det alltid det där liksom? Det där jävla garaget liksom. Som de alla suttit i och meckat. Ja, inte det konstigt. Men de har liksom någon form av gemensam släktkonstitution. Det ringlar sig liksom fram som en äcklig slemmig flod där. Ja, whatever. Vi får väl se hur det blir med det där. Men det blir bra. Det är helt säkert. Men som sagt, det här är skapandet av en optik som gör att folk ska förstå. Den här optiken bryts sedan ner av en del då, som oss till exempel, i det här. Och görs om till lite delar som kanske är lättare att se och förstå och ta till sig. Men man kan ju säga så här att Facebook, Google, Amazon, Apple, Yahoo och Twitter klarar sig rätt så dåligt utan en telekominfrastruktur. Det kan alla vara överens om kanske i den delen. Att FRA, eller rättare sagt Ericsson, finns inom ramen för det globala underrättelsetjänstkollektivet. Ja, vi kanske kan stanna där då. Det är vad det är, kort sagt. Och ja, man tänker naturligtvis att man ska bryta upp det här Big Tech, säger man då. Och är det verkligen nödvändigt? Kan man ju tänka sig att göra, men är det kanske bättre att, är det något självändamål att bryta upp det då liksom? Ska ett självändamål att den infrastrukturella funktionen ska ligga under enskild kontroll? Det är inte så att man kommer få fortsatta problem med kartellbildningar och sånt här som typ banker och oljebolag aldrig skulle hålla på med. Det skulle inte uppstå korruption i det här. Det skulle inte räcka med att korrumpera två, så blev det mycket lättare att korrumpera de andra sen. Det skulle aldrig bli så. Nej. Och det här är ju det här med, ja, så att säga, informationshanteringen och kommunikationen av information, det är ingen samhällsangelägenhet kanske. Nej.
Det är det inte, utan det är och framförallt det är bara en sån sak som man ska kunna hålla på med i materialrättsliga anspråk på den typen av kommunikations infrastrukturella anordningar, eller ska man inte kunna göra det? Vad är det där ska vara till för egentligen? Man kan väl säga så här att fri information, det är en bra grund för fria individer. Så kan det då. Om någon ska vara medveten om hur verkligheten ser ut, det tror du var hyfsat bra i alla fall. Ja, ja. Twitter torskar i Indien och ja, de får ingen ansvarsfrihet längre och de har inte lyckats ta bort de här ja, tweeten som folk har lagt in som ja, bryter mot olika regler inom indisk lagstiftning och därför förlorar de den här rätten. Och det är ju bara ett företag och ett land i de här sammanhangen, men vi kan vara helt säkra på att det beskriver den utveckling som komma skall i det här avseendet. Och ja, vi ser ju det nu på det här som vi tog upp tidigt i det här klippet, att det här med Facebook och vi råkar ha gjort det här och det blev lite fel och så vidare. Mm, bra då. Fint. Då vet vi. Ja. Och ja. Det är, som man säger, den förlorade, den här amerikanska mikrobloggen då, förlorade immuniteten då i måndags. Och nu har vi alltså skrivit onsdag här och ja, det går ju rätt snabbt nu i de här sammanhangen. Och det är väl inget sådär tecken på att det är jättelånga sekvenser som kommer. Det kommer liksom en ganska hög frekvens med händelser här ur varje perspektiv, ska vi säga, som är aktuellt för den här förändringen. Och beslutet kommer efter klagomål på ärekränkande tweet som inte togs bort i tid i enlighet med Indiens IT-lagar är sociala mediesidor skyldiga att radera innehåll som anses skadligt eller strider mot riktlinjerna inom 36 timmar efter att ett klagomål har utfärdats och kan få juridiska följder om detta inte följs. Och så kommer det naturligtvis bli överallt, och då kommer det inte heller bli särskilt bra att ha en massa servrar stående i ett land som inte följer det här. Därför att då kommer ju så att säga relationen till det landet då. Då kommer ju det landet som har de här servrarna kommer ju skada det andra landet. Och ligger någon samverkan däremellan. Så som tur är så har inte till exempel Ericsson någon verksamhet i Indien då. Om ni hajar liksom poängen. Sådär. Och det är väl lite så, va? Det kommer hur man än gör nu. Och det kommer längs samma gata. Och ja, i samtidigt som det här, när underlivsporslinet gör sådana bravader som han gör, och det är bra för den djupa staten inte, så ska det bli ordning i klassen då i anslutning till Afghanistan. Och det är enda sättet att komma åt det här på något vis, därför att det blir nog så att en urdragning för USA från Afghanistan, när den fortsätter då, så kommer Vladimir Putin direkt och erbjuder då stöd till Tadzjikistan och, ja, efter att Kabuls trupper går över gränsen då. Och man kan säga så här att nu har det amerikanska utrikesdepartementet, ja, genom det amerikanska utrikesdepartementet, inte de i botten som har styrt naturligtvis, utan den djupa staten som styr. De har ju så att säga etablerat sig i Afghanistan under 20 år. Och det är helt säkert att det finns ingen person som fullt ut vet hur stor den infiltrationen är i Kabul. Det finns ingen möjlighet. Det finns en serie på Netflix om den här drönardrottningen där och det här, och jag menar, det är en otroligt jävla, alltså det är naturligtvis bara en fiktion då, men det är ändå beskrivande för hur så att säga, de här verksamheterna bedrivs alltså. Och nu, och rensa det där nu.
Nu kan man säga så här, nu kommer det sprängas rätt mycket i luften i Afghanistan. Det måste städas. De måste i alla fall städa bort det som de vet finns. Det är bara så. Nu kommer det en lite rörig tid där. Och nu måste det stämmas i bäcken. Och ja, vem fan ska göra det? Ja, Vladimir Putin erbjuder sig ju direkt. Så enkelt är det bara. Jaha. Omdiskuterad reservfärja försenad. Tänka sig eller tanka sig kanske skulle man sagt. Och den här Gotlandsfärjan som skulle ligga då i Västervik är lite försenad och man vet inte riktigt vad det är. Motorhaveri säger man då till exempel från Gotlandsrederiernas sida eller Gotlandslinjens sida. Och ja, vi vet ju inte då riktigt vad det är, men vi vet i alla fall att det handlar om Gotland. Det vet vi, och vi vet att det finns amerikanska militärer som besöker Gotland så här i semestertider för att kolla på den lättklädda befolkningens kvinnliga del och såna här grejer som måste vara skälen till det, helt enkelt. Ja, och ja, det är ju lite så där speciellt i de här tiderna. Handlar det här jävla Gotlandsrejset om? Ja, det kan man fråga sig. Men amerikanerna har ju erbjudit sig att hjälpa till ordentligt. Och om Sverige ber om hjälp. Hur skulle man kunna tänkas motivera det? Ja, jag vill alltid spela upp den gamla kulissen, tänkte jag säga. Så kan man väl ställa ett par amerikanska brigader på Gotland under några decennier. Ja, av någon anledning som man behöver dem där då kanske eller något. Ja, det går ju bara några år, sen kommer ju alla på Gotland vara skitnöjda med att det blir ju lite liksom... Det blir ju fart på affärerna och allt sånt där. Innehaven planar väl ut kanske också. Ja. Men ändå, det där är ju lite speciellt får man väl säga. Jaha, det är... Ja, allting sitter ju ihop och man kan knyta ihop det här. Men en del saker är ju lite roliga och andra saker är mindre roliga. Men det kan se märkligt ut, det ska man inte förneka. Det ska man inte förneka. Huruvida det är så här eller inte, det är väl kanske, låter väl vara lite osagt så där. Men det här med att det dyker upp så här alfa, beta, gamma, delta och så vidare. Och lambda då, den här, ja, varianter på covid-19 då liksom. Och så finns det våglängd, optisk fiber, networking och så vidare. Ja, det blir liksom, vad ska man säga, det blir lite för mycket, det blir sagor helt enkelt. Och det man kan säga i de här sammanhangen definitivt, det är ju det att det bildar ju liksom en optik. Så i någon mån så fyller det ju en roll oavsett vad egentligen sanningshalten är eller bäringen på verkligheten är. Det får ju folk att tänka, och det är också sån här grej som man skulle kanske tänka lite mer på, att men måste de inte se snart själva då, att man kan inte döpa den lömska hackerattackgruppen till Are Evil. Ja, men man kan inte vara Fancy Nalle heller, The Cozy Bear och Fancy Bear, de här. Vi raljerade kring det förra myset då, att det angående, för jag tyckte det var så jävla löjligt med det här Are Evil, alltså. Så de här Cozy Bear och Fancy Bear är liksom inte mycket snyggare, det är alltså. Och det här med Solar Windsacket och allt det här. Ja, det är liksom rätt uppenbart vem det är som gör det här egentligen. Men det är också kanske inte lika uppenbart för alla att det är stackel på här nu i de här delarna. Vad som blir konsekvenser av de här verksamheterna, det är ju hela tiden en optik och en exponering av den verksamhet som djupa staten har bedrivit. Det är ju folkbildningsprojektet rakt av, det är vad vi ser framför oss. Om vi bara stannar upp och tänker efter lite grann. Och ja, vi har många saker som händer i Myanmar. Så har den här juntan då, kallar man det för då, militärledningen, som har
uppfyllt sina konstitutionella plikter när de har upptäckt valfusk. Då har de gjort den amerikanska militären. Borde ha gjort eller har gjort. Vi vet ju inte riktigt det, men vi förutsätter nästan att de har gjort vad som står i tjänsteåliggandet eller tjänstereglementet. Myanmars junta har nu i alla fall då har de förbjudit telekomdirektörerna att lämna landet. Och vem som har telekommunikationsinfrastruktur, telekominfrastrukturen i Myanmar. Ja, vem fan är det liksom? Och ja, vi kan väl säga så här, det är samma gäng som delar ut Nobelpris till den före detta SAS-chefen. Ja, Nobeltantan där då. Med konstiga namnet. Och det är ju vad det är. Och det exponeras allt mer tydligt. Och signalen är väl då i alla fall i den delen att Myanmars militärledning på något vis har en uppfattning om att de här direktörerna för telekombolagen, de har någon form av beröring med den här valkontroversen som pågår just nu. Och de skall någonstans inkluderas i en rättslig prövning för att bringa klarhet i vad som egentligen har förevarit och vad som har skett. Alltså det måste alla förstå nu. Det är inte bara för att babbla och spela kaxig inför... Ja. Det finns ett syfte, en tanke, ett uppsåt, en mening i det här. Och det är bra att tänka på nu, att nu sitter det inte en massa gubbar och bara sladdrar. På tal om gubbar som bara sitter och sladdrar, så kan vi väl säga att Peter Hultqvist, han tycker ju att mycket om många saker. Han har ju slutat sladdra en gång i alla fall, och då säger han att det här är frågor om hur den djupa staten ska fungera i TV då. Och vi tar naturligtvis, eller har tagit upp det där rätt många gånger, och vad den djupa staten är i grund och botten och så vidare. Och det finns på bloggen, jag vet inte hur många gånger och sen hur länge det är, ju hur länge som helst alltså. Och ja, det gäller ju nu att få med sig folk. Och vi kan inte samtidigt sitta och pilla i det som händer dagligdags och sen leda det framåt vad som kommer att hända, och samtidigt ta med sig de som inte förstår någonting alls av det här egentligen ännu. Det är tyvärr så att det, ja, så att säga, föreligger olika bildningsnivåer, det är så. Men vi måste hålla hela massan i rörelse. Och det är den här rörelsen som är det viktiga. Det är folkrörelsen det. Det är utvecklingen av det medvetna medvetandet. Utvecklingen av de egna individuella känslogrunderna och värderingarna. Det är den vi måste hålla igång. Och då kan vi inte ha samma, så att säga, utbildning eller samma upplysningsinsatser på alla håll. Så är det också. Någonstans måste man acceptera att, om man säger så här, att en del kanaler, de lämpar sig mer för de som kanske inte har kommit så långt. Så att man håller på och, så att säga, diskuterar syften med bolagskonglomeraten, och till exempel då när olika företag gör olika saker, alltså ur parallella perspektiv för att få synergieffekter och sådär. Det kanske inte är lämpligt riktigt, alltså bland gänget då som, ja, kanske tycker att får vi bara bort migrationen så kommer ju allting annat, är ju underordnat, att det kommer ju allting att lösa sig. Det är kanske inte riktigt fruktsamt att köra så hårt med, så att säga, geopolitiska synergieffekter utifrån globala företagsagerande. Det kanske inte riktigt grejen. Utan man får börja lite på en annan nivå där och så köra vidare så. Men vi kan inte se det riktigt som, ja, vår uppgift. Vår uppgift är att
ta det här vidare framåt och sen sprider det så här bakom som ett fiskstim och sen blir det andra bakom som kommer göra den delen. Och måste göra den delen. För det, och det är klart att det vore ju väldigt tacksamt att bara bevara på. Det skulle man anställa, eller anställa jättegärna skulle jag ställa mig där. Och bara hålla på och pilla med 8 stycken som, och få dem att förstå vad, hur pengar är, hur de skapas och så vidare. Det skulle, men nu är det inte så alltså. Det är inte den verkligheten vi lever i nu på något vis. Och då är det bra med den här Martin Andersson på bladet där. Han har en förtjänstfullt snäll och återhållsam attityd skulle man kunna säga så här. Han håller inte på och är så lika sarkastisk som ja, er undertecknad här kan vara mellan varven när han blir trött och svettig. Nu har jag slutat svettas faktiskt. Jag ska inte säga för högt och då gärna börja svettas igen. Ja, nu är det allvar i alla fall. Sida sitter i skiten. Det borde de gjort för länge sedan kan vi säga så här. De saknar bokföring. Men förr i tiden, för länge, länge sedan, så var Urban Ahlin i farten på utrikesdepartementet. Det är han fortfarande i och för sig genom utrikespolitiska institutet och de här grejerna. Och jag tror faktiskt han har CFR-ian i alla fall med. Och jag vet inte om han är med i trilateralen också, men det kanske han är. Ja, i alla fall. Och han har i alla fall haft en hel del business i Vitryssland med Lukashenko. Och det gäller uran. Det är ju liksom så. Och undrar var det där uranet tog vägen, hur man kan förklara det. Egentligen, vad tog det där vägen någonstans? Uranet. Nej, vadå? Uran. Kan det vara så? Kan det vara så? Ja, vem vet. Det kanske det kan vara. Och ja, det var väl en massa turer kring det där Urbans förehavande vill jag minnas. Och på något vis så lever vi lite grann i villfarelsen om att det där kanske inte alla vill ha upp. I ljuset av verkligheten kanske inte. Det där kommer inte se bra ut. Jag menar, men nu ska vi tänka till, kan det finnas fler ställen? Vad fan, egentligen alltså, det här uranet i Nordkorea, var fan kommer det ifrån? Var kommer det där uranet ifrån? Hur fan kom det dit? Eller kommer det, är det deras eget? Kan det vara så alltså att det finns någon slags kopplingar här? Finns det några företag inblandade på vad till exempel som förenar Nordkorea och Vitryssland, Ukraina? Till exempel. Kan det vara så? Ja, men det kan inte vara så jävla roligt nu för dem. Det kan jag inte tro alltså. Ja, Vitryssland stoppar svenskt bistånd. Mycket allvarligt, supernytt, Aftonbladet live alltså. Och ja, vad fan ska man säga? Ja, man stoppar svenskt bistånd. Man stoppar utbetalningen av pengar till landet då. Vänta, nu ska vi tänka efter. Vilken anledning säger man nej till att få pengar egentligen? Det är väl aldrig så att man finansierar några... Ja, jag vet inte. Kan det vara så? Kan det vara så att man har satt i system att använda Sida för att finansiera olika rörelser som möjligen kan skapa politiska svängningar i land? Kan det vara så att man använder Sida till det? Nej, det är klart det inte kan. Det är klart det inte kan, då skulle ju någon ha sagt något. Givetvis, det är mycket allvarligt i alla fall. Ja, och i USA då kan vi väl säga att det här valet är som det är och nu har man varit inne i valet då och konstaterar att man har interfererat i apparaterna under valet, de här rösträkningsapparaterna, och ja, det finns tekniskt belagt och det lär bara bli värre och värre och värre och värre. Och det är också så att den delen nu får
anses vara lite intellektuellt död. Precis som covidiotin får anses vara det, precis som monetärmekaniken och skuldmättnaden får anses vara det. Och där är det så att säga, det kan bara gå på det sätt det ska gå på. Och det finns ingen diskussion om det. Det är så att säga täckt alla utgångar. Och varför är det så då, kan vi vara så säkra på? Jo, därför vi ser den här utvecklingen ur de övriga perspektiven, och det kan liksom inte vara på något annat sätt då. Och det kan man ju vara ganska lugn och trygg med i det här läget. Det kan inte gå på något annat vis. Men det blir faktiskt lite bättre också ändå ur några perspektiv, och speciellt när den här lilla hoppan då, danan där på 100 meter som faktiskt är lite flow och drag på henne alltså, och det gillar jag. Sådär. Och ja, hon åker naturligtvis på att ha rökt på då och får en månad då över OS, och det är ju lite bra, och det är jävligt starkt av henne också, för det här är ju liksom ingenting, det är liksom ingen nyhet för henne att hon inte får hålla på och röka på när dopingtesterna kommer, det kommer ju, ja, och är man så att säga på hennes nivå, så då har man ju dem i hälarna 24/7 liksom, och sådär, och speciellt när de är så att säga politiskt motiverade, så kan man ju säga att det där, ja, och hon är ju amerikanska då, och är ju inte så blyg i de där sammanhangen, det tenderar amerikaner sällan att vara nämligen. Och det här är ju inte riktigt så enkelt som man kanske kan tycka då, därför att om man tittar då på, så att säga, vi tar då kraftsporten då och den här tyngdlyftningskillen då som ska då tävla i olympisk tyngdlyftning där, och ja, på tal om att förstöra kvinnliga idrotten, alltså det är ju så. Och då kan man väl säga så här då, att om han då har genomgått olika hormonbehandlingar hit och dit och under de senaste, ja, vad det nu han påstår att det är. Och ja, och i hans fall kan man ju liksom inte anklaga honom för att ta för låga doser, för det får inte, han får väl, måste ju må bra va, så han kan inte ha hur låga doser som helst. Och vad hur mycket man han vill. Det kommer ju inte kunna se. Det kommer de inte åt han den vägen liksom. Och det kan han hålla på med och sådär. Mm. Men hon får en månad på det här. Någonstans måste folk börja fan tänka till. Vad är det här för jävla spektakel? Vad syftar det till? Att man då samtidigt som det här kommer upp då, så börjar man snacka om i svenska medier om att testosteron, det är ungefär lika farligt som, ja, botulism då, eller botulinumtoxin kanske, eller någon sarin eller något sånt där. Det är ungefär lika farligt, och det är dödsdödligt och mördadödiskt och så vidare så här i all oändlighet. Och jag tror att starkt gjort av henne helt enkelt att ställa upp på en sån här grej, och för att folk ska öppna ögonen och tänka efter i det här. För övrigt hade jag jävligt gärna sett henne springa under 10,5 där. Ja. Men det hoppas jag att hon får göra vid senare tillfälle faktiskt. Och för övrigt så kan man väl säga att det här med den här typen av idrott och så vidare, vi får väl hoppas att det får den plats och den roll i samhället som det faktiskt borde ha haft hela tiden. Och inget annat. Det här som har varit är nog inte så där jättebra kanske. Faktiskt. Det har inte blivit så lyckat, kan vi nog konstatera. Och det, med det sagt, så har väl jag är väl kanske inte den som har lagt minst tid på den här typen av verksamheter. Det ska vi väl kanske också säga i ärlighetens namn. Men som sagt, vi kan alla utvecklas. Så kan vi säga. Det var lite, var sämre för helt enkelt för min del. Jaha. Cementa får nej till fortsatt brytning i Slite. Och ja, det blir en lång sommar på Gotland och sen blir det vinter. Och vem vet vad de ska göra med Gotland. Kanske det inte passar med cement
framställning eller cementtillverkning där just nu längre kanske. Och det kan ju vara miljöskäl. Som sagt, miljön kan ju vara vad den var eller vad den är. Och ja, den behöver vara vad den ska vara kanske också. Så kan vi säga. Så har vi inte sagt för mycket i den delen. Jaha. Ja. Bästa glädjen är när en bekant hör av sig idag och tackar för upplysningen att han i sin tur väckt upp sina närmaste. Det gör mig glad på riktigt, alltså genuint glad. Alltså, ja, nej men fine. Så ska det låta. Precis så är det. Det är inget som gör en så glad som när man faktiskt ser att det gör effekt, att det gör skillnad, att folk tar till sig, att folk utvecklas, att folk leder vidare. Att folk kan själva. Inte ge dem en fisk. Lär dem fiska. Ge inga skedmatningar. Lär dem föra bestick. Jaha, om Systembolagets kassor havererar så här i semestertider, då skulle det kanske bli bättre fart i butikerna. Höll jag på att säga, men bättre... Ja. På bokföringen i huvudet i alla fall på människor skulle det kanske bli lite mera verksamhet. Skulle man kunna tänka sig. Och ja, Systembolaget är ju en gammal fin favorit i de här sammanhangen. Och vi som minns då från 2000-talet det här med vin och trädgård. Den verksamhet som var under Bengt Baron och Anitra Steen då till exempel. Och de här korruptionshärvorna som var då med ja, vin och trädgård hade ju en katalog. Där man kunde få allt från sparkcyklar till segelbåtar. Om man var inköpare och så vidare. Och det här var ju lite så här halvdassigt. Men det visar sig att det har inte blivit så mycket bättre. Men vi kommer väl tillbaka det. Och så fortsätter vi lite på Gotland istället då. Och ja. Egentligen så var det så här. En amerikansk toppgeneral. Det är då Europachefen då. Kan vi kalla honom för. Som ja, Hunnebo Strand då. De upptäckte en ovanligt. Det var då en Black Hawk-helikopter som kom flygande där och den är omärkt då enligt folket i Göteborg då som hörde av sig på Rotmos när de såg den här jävla helikoptern. Och ja, han är fyrstjärnig general för USAs armé i Europa och Afrika då och ja, han kom hit och sen så flög han då sedermera iväg till Gotland då. Jaha, det är ju lite sådär tjusigt. Som sagt, vad gör han här egentligen? Varför är det så intressant med det här? Och ja, vi kommer tillbaka till det ännu en gång då. Och det är efter visselblåsningarna, situationen är allvarlig på Riksbanken nu alltså. Och ja, vad är det så viktigt att prata om Riksbanken för egentligen? Det kan man ju tänka sig. Riksbanken kände till den privata relationen vid rekryteringen och den fanns, var ingen intressekonflikt. Och det kan man ju då kanske säga att det var väl en av de konstigaste sätten att uttrycka. Ett av de konstigaste sätten att uttrycka sig på. Hur fan kan någon veta det? De parterna emellan, det alltså... Hur vet man, skulle de tala om det då i så fall eller? Ja, om det var så skulle de tala om det. Jaha. Det brukar ju vara gängse modus operandi. Att man talar om att man har det. Det är det vanliga, det är att folk som håller på med muter och svågerpolitik och korruption, så de talar ju om det. Det är ju därför man upptäcker det, såklart. Det är jättekonstigt så, men det är Dagens Industri och vi får väl anta att, ja, det är väl tillsagt sådär, kanske. Och det här med bolaget eller Systembolaget, det är ju samma gamla vanliga skit då, som vanligt, som det alltid har varit. Det är en jävla gycklarmarknad och den där skiten måste bort. Det ska inte vara något statligt vinmonopol, det är ingen infrastrukturell angelägenhet. Det där ska bort, det ska vara som i andra länder och det här jävla tramset med ja, så att, säga, att de, någon ska ta ansvar för hur människor i allmänhet mår och förhåller sig till alkohol, det är rent jävla nys. Det finns bra mycket större vinster att göra på att upplysa människor om att kosthållningen är så att säga en del av det man stoppar i sig, inte bara att man dricker då alltså, utan det finns vissa poänger och kanske
ja, möjligtvis utveckla kunskapsnivån, bildningen helt enkelt, i fråga om näringsämnen, i fråga om metabolismen, i fråga om biomekaniken, i fråga om inre organ, i fråga om ersättningshastigheter, proteinsyntes och så vidare. Det finns fan vissa poänger med det. Helt säkert. Och sen får människor avgöra själva i det här. Svensk narkotikapolitik har ju varit en succé. Veritabel succé. Nils Bejerots insats. Oj, oj, oj. Vilken succé det har blivit. Mm. Eller inte. Jaha, och det är naturligtvis helt skevt och det är naturligtvis det är vinimportörer och det är inköpare och det här vanliga svängen. Alltid samma sak. Ingenting är förändrat. Man byter helt enkelt bara smink på grisen. Det är det här handlar om. Tro inget annat. Och tro inte att inte det här är ett riktigt jävla korruptionsträsk. För det har alltid varit ett riktigt jävla korruptionsträsk och ingenting annat. Och därför är det så känsligt med alkoholpolitiken hit och dit. Sverige är värst drabbat av den enorma IT-attacken. Jo, jag tackar, jag tackar, jag. Och svenska företag kan alltså utnyttjas i den globala IT-attacken som sänkte Coop. Och det verkar ju väldigt konstigt om man tittar på de här företagen. Det är ju lite grann, nu ska inte jag sätta dem och räkna upp för jag har räknat ut vilka det är då. Utan det ska inte jag göra för att då blir det tjurigt igen då. Sådär, och nu ska vi inte när man för en gång, nu har det börjat där med borstor och förtal och sådär skiten. Så vi får väl hålla på oss lite här i den delen. Men det kommer inte vara några helt obekanta företag då, om vi säger så, som hamnar i det här. Och ja, svenska företagarna utnyttjas i den globala IT-attacken som sänkte Coop. Och dessutom säger då internationella medier då att Sverige är värst drabbat av den enorma IT-attacken. Det verkar ju nästan som det är liksom någon tanke bakom det där på något vis. Och man då tittar i den här Swedish Kings of Cyber War, då får man lätt intrycket av att kanske någon part eller någon instans eller ja, från något land är ledande på det här med hackning och alltså i det fallet då mer avancerad hackning, inte bara de här jävla phishing-historierna med e-posten och det där, utan lite mer kvalificerat än så. Ja, rättssystemet är ju vad det är, om vi hoppar in en sväng på det, och det finns någon här som har haft rätt efter 10 års strid men ändå tvingas betala 3 miljoner. Antalet exempel på det här jävla systemets ja, uppbyggnad och hur det här korrumperas. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet helt enkelt, och det här är ingenting som går rätt till någonsin ens. Det är mycket ja, undantagsfall. Så fort det ska läggas en enda politisk aspekt på det här så är det kört. Och det är naturligtvis gör det så fort det når en viss nivå. Så enkelt är det. Någonting som kan hota systemet så ja, då blir det som det blir. Helt enkelt. Och den här liran då, han har med ganska så stor sannolikhet öppnat käften i fel sammanhang. Då, och då blir det sådär helt enkelt, och man ska inte tro något annat. Så de människor som inte har fått känna på det här och säger sig höra så tappra hej och det handlar om hur mycket motgångar man tål, det är det handlar om alltså. Det där är en sån snubbe som tål, det är det, som han själv säger, han fattar att han orkar. Men det bygger oftast på att man inte fattar hur mycket det man har framför sig. Då hade man gett upp. Så är det också. Så man måste ha ett rejält dåligt omdöme som förbättrar sig efterhand då kanske. Ja, ja. Vi får väl se. Jaha. Det är tydligt det här med avlyssningen börjar bli av nöden tvunget att adressera då, skulle man väl kunna säga. Om man vill vara lite fräck. Då, drömmen om att kunna övervaka vem som helst, och nu är vi inne på Aftonbladet här och någon inte allt för känd förmåga i och för sig som ja,
Han uttrycker sig så här, och det säger ju om inte annat tydligt vem som ligger bakom vad med vilket syfte. Det här står alltså i Aftonbladet idag, och det finns inget, repeterar inget, som påvisar att hemlig dataavläsning gör vare sig terrorhot eller organiserad kriminalitet försvinner. För Forsell räcker det med att du jagar älg med varghataren Karl Hedin, spelar korpfotboll med en forward från förorten eller ihop med någon vars bror är salafist. En svensk variant av president George W. Bush odödliga citat: either you're with us or you're with the tjuvjägare då. Ja, det finns inget, repeterar inget, som påvisar att hemlig dataavläsning gör vare sig terrorhot eller organiserad kriminalitet försvinner. Enligt åklagarmyndighetens rapport till regeringen anger polisen att det i endast 2 fall av 60 har kommit framåt i utredningarna tack vare hemlig dataavläsning. Och det kan man väl säga i det här läget då. Alltså, det är ju rätt mycket avlyssning som de uppenbarligen har, ja, ägnas åt dem. Återigen visar data att det inte finns orsakssamband mellan minskad grov brottslighet och statlig hackerverksamhet. Johan Forsell vet detta. Inrikesminister Mikael Damberg vet och Claes Friberg vet. Men Säpo och Friberg utstätter gärna brösttoner om appar och dataavläsning. En fiffig avledningsmanöver för att hålla undan mediebevakningen från de jobbiga massavlyssningsfrågorna. Ja, det är ju det där liksom. Och det är ju så här, jag har ju inget att dölja, så det gör inget. Det är inte det det handlar om du har någonting att dölja. Det här systemet, det går upp och verkar till enskilda intressen. Och om de här enskilda intressena påverkas av det man uttrycker, även om man inte själv tycker man har, man gör ju bara rätt då. Om man själv tycker man gör rätt enligt, följer regelboken och såna här grejer, så spelar det ingen roll. Därför att det här är inte till för gemene man, det här systemet. Det här systemet är till för ett fåtal som ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och då spelar det liksom ingen roll om man har något att dölja eller inte. Man blir ett offer för systemet genom systemet. Det finns liksom inget annat. Och nu har det till och med gått så långt så en del krönikörer i Aftonbladet då är tvungna att skriva om det här. Då kan man säga så här, då taggarna i stacklet har, ja, de har helt enkelt trängt in rätt långt. Så är det. Ja, som sagt, Sverige värst drabbat av den enorma IT-attacken då. Det börjar bli ett mönster här nu snart, tycker man. Folk ska kunna skönja i vart fall. Och flera då viktiga samhällsaktörer, samhällsviktiga aktörer som Coop, Shell och SJ påverkas. I vissa fall har de tvingats hålla stängt under helgen. Hackarnas kryptiska meddelande är just samma sak som familjen Wallenberg brukar säga då, när man liksom säger nej, men det är bara affärer. It's just business, rapporterar SVT att hackarna säger till Coop. It's just business. Vem fan är det? Det är verkligen, det hänger inte ihop någonting det här. Nej, det gör inte det. Då vet vi det, helt säkert. Ja, ja. Jaha, och Norge tycker att det här med Disney kanske är, ja, när man särskådar det lite sådär, och man vill kanske inte ha hela den norska befolkningen i halsen nu, utan nu måste man försöka göra lite avbön. Och man kan ju faktiskt i Norge också, jag kan livligt föreställa mig att man från norsk sida kommer säga att nej, det är Sverige, alltså det är Sverige, vi har varit tvungna, vi har fan inte haft något val, de har pressat rakt av. Så är det. Mm. Ja, det kan man väl... De säger nej till alltså Black Widow, en ny Disney-film, och på biograferna. Det är det där jävla Hollywood alltså. Tucker Carlson, Hollywood. Det är det vi snackar om. Inget annat Hollywood. Tiderna kan förändras med andra ord. Och USA har fått tillstånd att överklaga det här brittiska domstolsbeslutet att Julian Assange inte ska utlämnas. Och det är väl rätt så bra, kan man säga. Och ja, för ingen kan beklaga sig om det är underlivsporslinet som drar igång en enorm medial exponeringscirkus. Inte ens underrättelsetjänstkollektivet kan beklaga sig då faktiskt.
Fast det kommer drabba dem så ända in i helvete. Och naturligtvis kommer då den breda massan att skrika wow, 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 wow. Men å andra sidan, då är de uppe på tå. Och kommer kräva granskning av allt. Demokraterna kommer ju, de håller ju på Julian Assange till stora delar. De kommer kräva öppenhet och transparens in absurdum. Tro inget annat. Det finns ingen demokrat som kommer gå hem med att köra mörkningar på det där. Det kommer krävas öppenhet. Det kommer krävas TV. Och så vidare. Om det där går i land eller inte. Det är, om man säger så här. Det är rätt tunt betat alltså. Det är bara en stor vass jävla krok alltså. Ja, men det är klart. Är det väl stacklat så är de tvungna. Men, det är... USAs mål mot journalisten drabbades av ett hyfsat stort bakslag förra månaden efter att ett nyckelvittne, den här islänningen då, erkände för isländsk nyhetsmedia att han själv hade framställt anklagarna mot australiensarna. Alltså bara hitta på de här grejerna. Och det är ju naturligtvis ingenting som... Det blir ju inte bättre för den djupa staten om vi säger som så. Och Sveriges inblandning i förhållande till Julian Assange. Erikssons roll i alltså så här, underrättelsetjänstkollektivet i det här. FRAs roll i förhållande till NSA. Edward Snowdens roll i förhållande till CIA och NSA. Det kokar ihop. Det kokar ihop ordentligt. Det är bara så. Haitis president är mördad, sägs det. Och Haiti, Ericsson, Clinton Foundation och så vidare. Det är bara vad det är. Och det går inte heller att missa. Så det spelar egentligen inte så stor roll åt vilket håll vi vrider näsan. Det blir samma sak ändå. Hela tiden. Och det är den djupa staten som är i märket. Och ännu så nämns inte Sverige rakt ut på det sättet. Vad kan det bero på? Men vi har ju rätt höga amerikanska militärer här i landet. Så vi kanske kan fråga dem. Men för att göra det här ännu lite mer klart då. Optiken uppenbar. Frågorna får sin, om inte uttryckta lösning skedmatat så ändå. Så är det så här. SD nobbar allians mot invandring i EU alltså. De tänker inte samarbeta med en del andra partier i andra länder. Och nu borde det väl klarna för fler, tycker man så här. För den här SD-liran då som uttrycker sig i det här fallet, Lundgren heter han visst. Vår röda linje är Rysslands samarbete, har Lundgren tidigare sagt till SvD. Och man kritiserar inte Investor, Wallenberg, de globalistiska företagen. Man kritiserar inte globalismen annat i orden. Och så vidare. Och man vill inte ens samarbeta med de partier inom samma politiska falang eller idéinriktning då. Som samarbetar med Ryssland. Sug på den. Ja. Det är vad det är. Helt enkelt. Och det är inget nytt. Och för att göra det ännu mer tydligt så gör man så här i Kina. Att man konstaterar att det kommer en fjärde våg med covid-19. Jag vet inte om det är alfa, beta, gamma, delta.
eller vad det nu är för någonting, alltså, vilken grekisk bokstav frågan så här, men det är bara att dra till någon så är det ju det som gäller, och det går ju inte ifrågasätt, och då blir det då total nedstängning i en stad i Kina som ligger i anslutning till gränsen på till Myanmar då. Det kan man ju tänka sig. Och det är ju bra att ha en pandemi då till hands för att skapa politiskt moment för att kunna införa sådana här åtgärder. Det är praktiskt helt enkelt. Det här kommer alltså i samma anslag som Myanmars militärledning säger att nej, men telekominfrastruktörerna eller telekominfrastrukturdirektörerna här, de, nej, ni stannar på platsen här va. Vi är inte klara mer riktigt än alltså. Vi har lite mer att säga. Så, ja. Det är ju lite trevligt kanske då, kan man tycka. Och ja, vad ska vi säga? Det här med USA och militär verksamhet. Och ja, just nu levererar USAs armé ett helt nytt vapensystem till Sverige. Det är inget helt nytt vapensystem till Sverige. Det är ett helt nytt vapensystem för Sverige. Vapensystemet som sådant är gammalt som gatan. Inte som T-forden, men inte långt ifrån. Nej, men nästan i alla fall. Och ja, det här är ju... Det är vad det är helt enkelt. Det är en teaterkuliss. Och vad ska man säga? Patriotrobotarna är konstruerade för att operera ihop med andra patriotsystem, så det är mycket enkelt att länka samman de här systemen i olika länder, säger den amerikanske generalen Christopher Cavoli till DN när han besökte Gotland på tisdagen igår alltså. Det är en fyrstjärnig general Cavoli, han är chef för USAs arméstyrkor i Europa och Afrika som omfattar ungefär 35 000 militärer. Det kan man ju säga är ju inte sådär... skitmycket då, om man säger så här, man säger så här att en brigad är 57 då något sånt där, som är, om vi drar till då så är det 5 brigader då, och det är ju inte, ja, i alla fall så är det värt att lyssna på vad han har att säga. Idag är hotbilden från luften mot marken mer komplicerad än tidigare. Det handlar om bombflyg på hög höjd från stora avstånd avfyra kryssningsrobotar som sedan flyger på låg höjd mot målen. Nu används allt oftare obemannade farkoster UAV med vapen. Dessutom finns i Östersjöområdet sedan några år taktiska ballistiska robotar, de ryska Iskander då, från vilka från rysk mark kan hota Sverige. Iskander kan ha konventionell laddning eller kärnvapen och skjuts från 40-50 mil i hög bana. Nu är det ju så att det är ju inte riktigt de prestanda. Man kan googla Iskander och kan man se att det där stämmer ju inte alls då. Det är ju som den här M-modellen. Det är ju helt andra prestanda, och det vet ju han också mycket väl. Men, så det här är alltså någon annan form av opinionsbildningsinsats, och det är ju uppenbart sedan innan naturligtvis, men ändå. Så det blir tydligt alltså. Och sedan styr de ner mot målet närmast vertikalt uppifrån i mycket hög fart, och det har inte patrioten en chans då. Men med patriot kan för Sverige för första gången bekämpa ballistiska robotar. Ja, men inte den. Det är ju liksom helt olika. Det är som en ABC-80 mot en, jag vet inte vad. Så det är ju en jättegammal pryl mot en många generationer senare pryl som är gjord för att hantera just till exempel patriot då. Ja, och det här Askar, ja. Att Sverige anskaffar patriot ger Sverige möjlighet att, om så Sverige önskar, komma in i en gemenskap av arméer som har patriot och en förmåga att etablera ett nätverk av försvarssystem. Det innebär en mycket kraftfull möjlighet, understryker Christopher Cavoli. Det där är lite intressant faktiskt, för det öppnar ju för en del, och det är klart att om man... så att säga anser då kanske att Gotland är en jävla viktig pryl alltså. Sen är det ju käpprätt åt helvete rent så att säga strategiskt och så vidare, men skit i det, men man kanske har ett annat syfte då, och så ska man få det momentum man vill ha för att etablera någonting annat. Och då kan man ju säga så här då att ja, just som man säger så, att komma in i en gemenskap av arméer som har patriot och har förmåga att etablera ett nätverk av försvarssystem. Men då kan man ju säga så här, det skulle ju vara jävla finurligt då om man genom den insatsen då kunde etablera militär närvaro från andra länders reguljära militära verksamheter på Gotland. Det skulle ju vara fint. Alltså man skulle kunna ha någon form av internationellt, reguljärt, militärt samkväm där då. I en liten sarkastisk eller ironisk skrivning då. Så kan man ju tänka sig.
Eller? Och faktiskt sådär att ja, det är en mycket kraftfull möjlighet alltså, underskrivstrykarna alltså när Christopher Caboli. Och beslut att köpa in luftvärn med medellång räckvidd fattades av regeringen 2018 alltså. Och då kan man ju säga så, det var väl ungefär när valfusks det år när man skrev det här om valfusk, va? Ja, så att säga en exekutivorder. Ett franskt system ratade, så ställde valets patriot notan för systemet till 12 miljarder spänn då. Och Sverige tog emot i maj mot de första robotarna. Patriotsystemet ska kopplas ihop med det svenska radarsystemet och testas av försvarets materielverk under hösten. Och personal utbildas i USA och i slutet av detta år ska första batteriet vara operativt driftsatt. Alltså. Caboli påpekar att parallellt med Sverige köper Polen, Rumänien, Grekland, Schweiz in Patriot som redan finns. Tyskland och Nederländerna har då redan de här. Alltså. Man skulle väl kunna säga att Polen och Tyskland, ja, nu ska vi se vilka mer runt Östersjön. Det måste ju finnas en fiende också som gör att vi samlas på Gotland. Så de kan ju inte vara med i det här i alla fall. Det går ju inte då, så nej. Men vad ska de göra på Gotland, alla de här då? Hon tror. Ja, måste ju ha en man kan ju göra en central där, för de är så bra på telekom i Sverige, så det passar ju bra. Det går ju bra. Det är ju en smart idé. Och Schweiz har vi mycket gemensamt när det gäller kryptografer och sånt. Och sådär, så det är bra det också. Ja, ja. Det var ju lite... Ja. USA-besöket på Gotland inleddes på det återetablerade medregementet P-18 och fortsatte sen med helikopterrör. Kan svenska patriotsystemet anslutas till amerikanska och polska systemet i ett nätverk? Det vore möjligt, för den här frågan kommer faktiskt tillbaka här, lustigt nog. Kan ni göra det? Det vore möjligt om våra länder önskar det, definitivt. Gäller det även ett samarbete för att skjuta ner ballistiska missiler? Tekniskt är det möjligt, ett möjligt samarbetsområde. Och om det också är önskvärt är en annan fråga. Missilförsvar är något som diskuteras aktivt i Europa och i världen. Jag kommenterar bara de tekniska möjligheterna, svarar Christopher Caboli lite så här. Alltså, han gör det, ja. Ah, ja. Om ballistiska missiler skulle skjutas från exempelvis Ryssland mot Sverige... Jaså, var det det? Ja, finns ju endast några sekunder för att fatta beslut om att sätta in Patriot eller inte. USA har däremot satelliter som kan förvarna om missiler avfyras. Förvarningar skulle vara till stor nytta för Sverige, säger general Caboli. Säger inte emot denna beskrivning utan svarar diplomatiskt. Det är Sverige som måste besluta exakt vad som tjänar Sverige bäst. Det behövs ingen amerikan för att berätta det, svarar Christopher Caboli. Ja, men det här är ju lite bra alltså. Det måste man ju säga. Ja. I september förra året var Sverige observatör i övningen Astral Night i Polen. Vid övningen testades att länderna kunde skapa en gemensam lägesbild och få förvarning. Ja, mitt flyg och missilkommando i Tyskland har kontakt med Försvarsmakten. Och när Patriot blir operativt här i Sverige så kommer vi få arbeta och träna ihop för att etablera alla de mekanismer som behövs för att operera tillsammans. Det är en stor möjlighet för Sverige, säger general Christopher Caboli. Hans svenska värdarmé-chefen Carl Engelbrektsson instämmer lydigt, ska vi nog tillägga där. Ja... Vi samarbetar redan, vi lär oss från holländarna och tyskarna. Vi ser att detta fungerar på den tekniska och taktiska sidan. Vi ger politikerna den optionen, säger Carl Engelbrektsson. Jaha, och vad ska vi säga? Det är ju... kan ju innebära både det ena och det andra här faktiskt. Och ja, kan Gotland försvaras? Naturligtvis, det är alltid nyttigt att se terrängen. Gotland har stort strategiskt värde, men det är också stort. Det är ibland lätt att glömma bort hur stort Sverige är, svarar Christopher Caboli. Och det är en intressant poäng i det här. Och naturligtvis, ja, det måste ju försvara Stockholm. Det är det viktigaste av allting. Sådär. Ja. Det är ett allt mer intensivt, intensivare heter det inte, utan det är ett allt mer intensivt militärt samarbete mellan länderna. Och det är för 4 år sedan, sommaren 2017, då när Donald Trump hade tillträtt, besökte general Cabolis företrädare på posten Ben Hodge. Också Gotland, Sverige hade då börjat återmilitarisera ön. Jag tror det inte finns någon ö någonstans som är viktigare, sa
den här föregående befälhavaren till de svenska soldaterna han mötte här då då. Ja. Vad kan det här egentligen innebära för något? Man flaggar i alla fall för att det ska kunna vara folk på Gotland. Det är alldeles jävla uppenbart alltså. Och det är väldigt stort, så det är väldigt, behövs väldigt mycket folk där. Och det kommer ju inte gotlänningarna bli duggläst. Det kommer bli värsta rulliansen på affärerna för dem. Så sen, men vad fan ska de där och göra egentligen? Det kan man ju verkligen fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Vi kan väl tänka oss att semesterbåtsverksamheten till och från Gotland kan tänkas inskränkas med tiden. Det skulle kunna vara ett antagande i alla fall. Jaha, USAs tidigare försvarsminister James Mattis. Man är väldigt noga med att dra historiken bakom det här, och USA var den största utländska deltagaren i svenska storövningen Aurora 17. Det var den första övningen efter kalla krigets slut där armén samlades för att öva försvar av Sverige. Amerikanska arméförband deltog i mellersta Sverige och på Gotland. Ja, USAs tidigare försvarsminister James Mattis sa 2017 till DN att om Sverige hotades av Ryssland skulle USA se oss som allierad och vän. Om ni hamnar i knipa, då kommer vi. Jaha, kommer ni att vara här? Vad jag vet är att vi står redo med Sverige. Vi övar med Sverige. Vi har utrustning som är interoperabel med den svenska arméns. Om vi får order är USAs armé fullt kapabel att arbeta tillsammans med svenska armén för varje eventualitet. Vi har gjort det förut i strid och är beredda att göra det i varje form av militär operation. Vilken politik som gäller i varje ögonblick är naturligtvis inte beroende av mig, svarar Christopher Cavoli. Och det är ju lite sådär alltså nu. Någonting är på gång. Och det var inte någon stor Almedalsvecka, kan vi väl säga. Faktiskt. Och även om systemet är avancerat, säger man här, det är inte alls. Ett gammalt skitsystem är avancerat, kan endast luftförsvara ett mindre område alltså, där det baseras, troligen en militär bas eller en storstad. Vad är det här för någonting spel? Vad är det för något spel de håller på med här egentligen? Vad kan det vara? Vad är det för konstig opinionsbildningsinsats man ägnar sig åt här? Det är ju lite lacho. Det är nästan det mest originella som har hänt. Ja, sen vi börjar med den här dybna. Det här är lite speciellt. Och sen hoppar vi tillbaka, eller hoppar ut en sväng till Afghanistan. Och amerikanska styrkor lämnar då Afghanistan. Och man kommer på att man är nog fan tvungen från rysk sida att ta tag i det här med talibanerna, säger man då. Men talibanerna är det ju inte, utan det är naturligtvis som vanligt då. Det är amerikanska utrikesdepartementet som har stått för finansiering. Det ser jävligt taskigt ut alltså om SIDA skulle skicka pengar till talibanerna. Så där, det går inte, de håller sig lite. Men den riktiga slashfondsverksamheten, den hamnar på amerikanska utrikesdepartementets lott. Helt säkert, så har det alltid varit. Och de här offshorebanker och... Ja, de har väl inte haft bitcoin kanske, men alltså... Samma gamla vanliga. Modus operandi, som alltid. Det blev en journalist mördad igår då, och han var väl känd då för lite olika saker, och han var väl mest känd för att ha lagt sin aspekt på det här med mordet på Kennedy. Och vi kan väl säga så här, att i dagens läge, med hänsyn taget till vad som är på väg att rulla upp i ljuset av verkligheten, så kan vi väl tänka oss att Kennedy-frågan inte har någon ringa bäring på det. Alltså det kommer ju vara en stor grej i det här, och inte minst med avseende på om det finns en Kennedy junior vid liv i de här sammanhangen. Vi kan väl tänka oss att den här journalisten, han hade nog till och med en del passbitar som han inte har, så att säga, redovisat av ett eller annat skäl. Och det kan ju vara så. Och därför kan man väl säga så här också. Det här ger vid handen att det faktiskt inte alls behöver vara som det ser ut att vara här. I det här fallet med att han är mördad och så. Det behöver inte vara så nödvändigtvis. Det vet vi ingenting om på så vis. Epstein dog inte, eller vad man ska kalla det för.
Ja, det handlar ju trots allt om optiken och var uppmärksamheten hamnar, det är helt uppenbart. Alltså det blir Kennedy i det här. Faktiskt. Och han hävdar att det är CIA då och maffian som har, CIA har då riggat och maffian har gjort en del skitjobb kanske. Sådär. Ja, maffian är ju samma sak så det är. Ja, men man skriver så i alla fall i medierna. Och ja, det här är ju vad det är nu. Vaccin har funkat i hundratals år. John Scott Lewinsky. Vaccin fungerar. Ja, kanske de gör. En sak säger jag i alla fall. Någon har tjänat pengar på dem. Så är det. Oavsett om de fungerar eller inte. Och immaterialrätt är vad det är. Och det är inte till för allas bästa. Har aldrig någonsin varit. Och ändå så finns det. Är det inte fantastiskt? Vi står på tröskeln till en fantastisk framtid. Det är ett som är helt säkert. På lördag är det visst någon form av tillställning på Alnön. Och det verkar vara ett gediget intresse måste jag säga att jag får för mig. Men ja, det blir säkert väldigt bra. Det tror jag. Helt säker på det faktiskt. Och ni ska ha ett stort tack. Alla ni som ser det här. Och alla andra också som gör någonting för att människor ska bli mer medvetna. Stort tack för att gå på Swish och Patreon. Stort tack för att följa kanalen. Stort tack för att ni fördjupar er och bildar er vidare. Och stort tack för att ni hänger på Telegram-tjänsten. Med det, kära vänner, så tror jag att den här onsdagens svettiga insatser är över. Va? Och jag tror vi syns på fredag då. Om det inte händer något jätteroligt imorgon. Men ja, med det så önskar jag er en fortsatt varm och solig onsdag.